Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Cirka 100 meter kvar till start. De är iväg här i V5-mans första avdelning. Vi har mot täten 3 BBS Hempel. Här kommer 4 Maharani RJ. Längre ut laddas 7 Bourbon Rain. Körning mellan dessa där vi har 4 Maharani RJ som är på väg mot täten utifrån laddas 7 Bourbon Rain. 4 Maharani RJ, 7 Bourbon Rain med som tredje 3 BBS Hempel. Som fjärde följer 5 Krut Knut. Längre ner ett Reach for Divinity. På väg upp för att passera 500 meter. Kommer till halvvarvet. Kilometertiden är 12,5. Nere som trea på innerspår nummer 7 Bourbon Rain. Först i andra spår 5 Krut Knut. På gång nu via tredje 2 Finalizer. 2 Finalizer på gång här via tredje. Längre ner hittar vi 9 Jugularis, 8 On Track Frenesi. Invändigt läge 1 Reach for Divinity, 11 Scott Launcher. Har de här med 1300 meter kvar till mål. Det framme i täten 4 Maharani RJ, snett på utsidan 2 Finalizer. Ryggledaren det har 3 BBS Hempel, 3 på innen 7 Bourbon Rain. 1000 meter varvet på i trakterna kring en 16. Längre ner 9 Jugularis, 8 On Track Frenesi. Slutrundan kvar då här i V5-mans första avdelning. Nummer 8 On Track Frenesi är det som påbörjar ett avancemang längre ner. Det är när vi har dem här ut på den sista bort till långsidan med nummer 4 Maharani RJ där framme i täten. 2 Finalizer finns snett på utsidan. Ryggledaren 3 BBS Hempel. Längre ner galopperar 7 Bourbon Rain. Vi har 9 Jugularis där mellan hästar. 8 On Track Frenesi jobbar vidare i tredje. Det är när vi ska in här i den sista svängen. Vi har 5 Krut Knut nu på gång också. Med nummer 4 Maharani RJ främst i utgången av den sista svängen. Följd av 3 BBS Hempel som är i rygg på ledaren. Letar lucka, gör 3 BBS Hempel. Vid upploppets början så har vi 4 Maharani RJ. 3 BBS Hempel har fått fritt fram. Det är 4 Maharani RJ. 3 BBS Hempel. Tar upp jakten här med kort bit kvar. Det är 4 Maharani RJ. Här kommer 3 BBS Hempel. Sida vid sida, de sista biten in mot mål och det är hårt. Det ska se nummer 2, Finalizer. Det ska vi se nummer 7, Bourbon Rain.
Jenny, hårt anlitad idag och vinner med Maharani RJ när den där andra Björk kom farande sen med BBS Hempel också. Grattis! Tack så mycket! Ja, skulle du släppa ut där så det blev väldigt, väldigt hårt, men du hade inte så mycket att välja på. Nej, den är döden så jag hade inte så mycket och min var inte så speedy sa den utan mer stark så jag hade ingen att välja på. När Lina kom där då, vad var feelingen? Ja, det var väldigt hårt i mål. Jag sa till Lina att jag trodde nästan att hon tog mig. Alltså, vad sa Lina då? Ja, hon visste inte. Du, vad säger de med Harani då? Nej, hon svarade bra och fin häst att köra och gick bra hela vägen. Mm. Var det bara över mållinjen du var osäker eller? Ja, men hon kändes väldigt fin. Jag vet ju att Hempel är väldigt snabb en bit också. Så när han fick lucka så fick jag ju försöka köra det som gick. Hon, ett tag kändes som Lina skulle ha kopplat grepp lätt, men hon svarade bra. Du, ändå även om du slog sedan där på mållinjen där, får du köra åt henne Quattro Pistona i nästa? Ja, precis. Det får jag göra. Vad tror du om möjligheterna? Vi ska väl försöka köra felfritt i första hand. Hur svårt är det då? Väldigt svårt eftersom att hon inte ens varnar innan hon galopperar, så vi får försöka. Någon annan bra chans här under kvällen tycker du? Har vi några halvchanser kvar? Jag kan inte nämna någon extra mer än någon annan. Skön seger i alla fall. Ja, verkligen. Grattis. Tack. Till Jenny alltså som vinner med Maharani RJ, tränad av Jenny Sager Täckström. Segerdefilering får vi av Maharani RJ och Jenny A. Björk. Vinnarodset på Maharani RJ 3,91. Platsen är Maharani RJ 1,64. BBS Hempel 2,27. Krutknut 3,17. Vinnarodset 3,91. Platsen är 1,64. 2,27. 3,17. Segertiden 15,04. Tvillingen den ger 15,88. Komb 25,06.